Alltså faktiskt, finns det något fel på den här killen eller? Nej, jag fattar inte. Min mor... Det är typ svärmorsdröm, jag lovar. Alla mammor älskar dig. Jag och Sofie får väl skit när vi kommer hem och... Varför vi inte vi har försökt ta i dig för? Säg något fel på dig. Jag fiser som fan. Alltså, han har säkert en liten kuk, han är perfekt på allt. Du måste ha en liten kuk. Ofta så kan samtalsämnet glida över på de lite snuskare områdena. Och det är alltid någon av tjejerna som ligger bakom. Vad sa du för något? Jag har kört motbevis här och nu. Sex är det sista som jag kan tänka på. Men det verkar som att en hel del av kvinnorna kanske suktar lite där borta. Jag vet inte, jag hoppas inte att jag hamnar i skottlinjen i alla fall. För jag är inte intresserad.